Min karriär, eller mitt ridintresse började för en massa år sedan på Vändelse ridskola. Där jag började rida som barn. Och det är tack vare dem som jag håller på idag, måste jag säga. Men dels så behöver du ha ett brinnande intresse så att du verkligen drivs av det här. Och sen så om du då, alltså vara så mycket som möjligt i stallet och skugga personer som jobbar och är med så att du får vara med. För du får ju, alltså på en ridskola får du ju alltid vara med om du visar intresse. Alltså jag började ju utbilda mig som ridlärare, det var ju en självklarhet i och med att jag är uppvuxen på ridskola. Och det var ju där jag jobbade och då naturligtvis vill man ju utbilda sig, så att det var ju en del. Men framförallt för att jag skulle kunna ha möjlighet att utveckla min egen ridning och ha råd och möjlighet att ha häst. Och då såg jag det som en utväg att kunna göra det. Jag har ju egentligen inte haft den där riktiga världshästen. Utan det är, det är både en styrka och en svaghet hos mig att jag tänker att jag ser möjligheter hela tiden och lösningar. Så att om jag ska ha facit i handen så här efter alla år så skulle jag ha varit lite mer krass att se att nej, men den här räcker inte för mina mål. Men då håller jag på lite till och det ska gå och jag hittar andra lösningar och det går ju fast egentligen inte dit jag ville. Liksom så. Just det här med grunden och få lära sig rätt från början, det är också ett av mina signum. Jag hade förmånen, turen, att hamna på ett bra ställe som jag pratade om tidigare på Vändelse ridskola där med Janne och Vivi. Men där fick jag verkligen lära mig alla grunder och med hästhållning och alltihopa. Sen när jag då kom vidare till Strömsholm och gick de här kurserna, mina kollegor var ju många som fick lära om, men jag är så evigt tacksam över att jag inte har behövt lära om mig utan jag bara kunnat fyllt på med kunskap. För jag hade en sån himla bra grund att stå på och det förstår ju jag idag att oj vad det betyder. Grundridning, genomsläpplighet, att hästarna är lösgjorda, den delen. Men det är det svåraste som finns. Det är mycket svårare än att rida Grand Prix. Den här. Och det är det som är, och det vet du ju inte först du har kommit dit, att det är nödvändigt och att det är svårt. För har du aldrig känt på det så har du ju ingen aning om hur det ska kännas. Och då förstår du ju inte heller vikten, har du inte varit med och utbildat x antal hästar. Så vet du ju inte när du kommer liksom i den här trappstegen och ska vidare. Och så har du hoppat över den där delen, att hästen är inte riktigt lösgjord, den går lite med spänd och lite låst så. Så blir ju allting. Det hänger ju med hela vägen och ska du sen lösa det då när du har kommit upp en bit, för du kan ju ta dig en bit på väg och fejka det här eller liksom så. Men till slut så kommer ju sanningen ifatt dig och då är det, ja, då är det jäkligt svårt. Så att det är svårt om du inte har upplevt det så vet du inte vad du ska leta efter.